tulipan på bemärkelsedan. Jag har den äran, jag har den äran att gratulera. Det var gulligt. Grattis Danny! Tack så mycket. Ja, du fyller ju år imorgon. Precis. Samma dag som du ska tävla i Melodifestivalen. Exakt. Men det har varit så himla mycket så förberedelse kring den numret och festivalen, så jag har typ glömt bort att jag fyller år, seriöst. Nej! Ja, ja, skål då. Skål, grattis. Alltså förra året, då kom du tvåa. Mm. Alltså så nära mållinjen. Det var tråkigt, men det gick över väldigt fort och jag är inte så här långsint idag nu, så att jag bara... Nej, men det är väl så sen... Får ladda om. Men då var jag väldigt bestämd att jag inte skulle göra det här igen. Men det var efter sommaren som jag kände bara... Åh, min sommarturné var så himla kul att göra. Och jag visste att det skulle dröja så lång tid innan jag fick liksom göra en stor produktion igen. Så jag bara... var kan man stå på en scen med mycket ljus, mycket ledskärmar, dansare, stora arenor, mycket folk? Melodifestivalen! Precis. Och här är jag! Och här är jag!